Låt oss be. Evige Gud, vi tackar dig för att din son blev människa och tog på sig förnedring och lidande ända till döden på korset. Hjälp oss att följa honom i tro och lydnad och låt oss med honom uppstå till evigt liv. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Så lyssnar vi till dagens texten. Och vi börjar hos profeten Sakarja, det andra kapitlet och från den tionde versen. Där lyder de heliga orden så. Jubla och gläd dig du Sions dotter, ty se jag kommer och jag ska bo i dig, säger Herren. Många hedna folk ska på den dagen sluta sig till Herren och bli mitt folk och jag ska bo i dig. Du ska förstå att Herren Sebaot har sänt mig till dig. Herren ska äga Juda som sin del i det heliga landet och än en gång ska han utvälja Jerusalem. Var stilla inför Herren allt kött, ty han har trätt fram ur sin heliga boning. Vi lyssnar också till episteln från Filipperbrevet 2 och 5. Var så till sinne som Kristus Jesus var, fast han var till i Guds gestalt, räknade han inte tillvaron som Gud som segerbyte, utan utgav sig själv genom att anta en tjänares gestalt då han blev människa. Han som till yttre var som en människa ödmjukade sig och blev lydig ända till döden, döden på korset. Därför också Gud upphöjt honom över allting och gett honom namnet över alla namn, för att i Jesu namn alla knä ska böja sig, i himlen och på jorden och under jorden, och alla tungor bekänna Gud Fadern till ära, att Jesus Kristus är Herren. Låt oss så tillsammans bekänna vår heliga kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Så sjunger vi sång 78, 7-8. Upplyft er hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Johannes i det 12:e kapitlet och från den första versen. 6 dagar före påsk kom Jesus till Betania där Lazarus bodde. Han som Jesus hade uppväckt från de döda. De ordnade där en festmåltid för honom. Marta passade upp och Lazarus var en av dem som låg till bords med honom. Då tog Maria en flaska dyrbar äkta nardusolja och smorde Jesu fötter och torkade dem med sitt hår. Och huset fylldes av doften från oljan. Men Judas Iskariot, en av hans lärjungar, den som skulle förråda honom, invände: varför sålde man inte den här oljan för 300 denarer och gav åt de fattiga? Det sa han inte därför att han brydde sig om de fattiga, utan därför att han var en tjuv och brukade ta av det som lades i kassan som han hade hand om. Jesus sa då: låt henne vara. Hon har sparat den olja för min begravningsdag. De fattiga har ni alltid bland er, men mig har ni inte alltid. En stor mängd judar fick veta att Jesus var där och de kom dit. Inte bara för Jesus skull, utan också för att se Lazarus som han hade uppväckt från de döda. Då beslöt översta prästerna att döda också Lazarus, ty för hans skull lämnade många judar dem och trodde på Jesus. Nästa dag hade folk i stora skaror kommit till högtiden.
När de fick höra att Jesus var på väg in i Jerusalem tog de palmblad och gick ut för att möta honom. Och de ropade, Hosianna, välsignade han som kommer i Herrens namn, han som är Israels konung. Och Jesus fann ett åsneföl och satt upp på det så som det står skrivet. Frukta inte du, Sions dotter, se din konung kommer ridande på ett åsneföl. Hans lärjungar förstod inte detta från början. Men när Jesus hade blivit förhärligad kom de ihåg att just detta var skrivet om honom och att man hade gjort så med honom. Ja, helige far, det var ditt ord till oss. Helga oss i sanningen. Ditt ord är sanning. Amen. Ja, temat är ju vägen till korset. Och den vägen var ingen tvekan om för Jesus. Den var spikrak, kan vi säga. Men för oss så ser den kanske lite underlig ut och inte så rak. Men vi ska först stanna lite vid episteln. Var så till sinne som Jesus Kristus var. Hurdan var han? Ja, han tänkte inte på sig själv. Han räknade inte tillvaron som Gud som ett segerbyte, utan utgav sig själv genom att anta en tjänares gestalt när han blev människa. Det var så när vi hade varit om det inte hade skett ett syndafall. Och likväl sägs detta till oss nu, vi som är så fulla av orenhet och ondska och framförallt så själviska, så upptagna av vad som rör mig och mitt anseende och mitt välmående. Vi som så lätt blir upprörda av en oförrätt, av en orättvis behandling, något som jag tycker jag inte har förtjänat. Hur bittra kan vi inte bli om våra protester inte blir tagna på allvar? Jag har ju rätt. Jag har aldrig trätt med någon i mitt liv utan att jag har rätt. Jag har aldrig blivit arg på någon utan att jag har skäl till det. Och det vore väl inte riktigt om jag lät udda vara jämnt. Det ska ju vara någon rättvisa, eller? Men så läser vi. Var så till sinne som Jesus Kristus var. Men så är frågan, vill jag ens bli lik honom? Men det förundliga är ju att han ville bli som jag. Inte så att han ville likna mig, han är ju raka motsatsen till mig. Men konsekvenserna av det jag är, följderna av det jag är, de ville han ta på sig. Så djupt ödmjukade han sig att han blev som den jag är. Och det betyder korset. Det betyder döden, den eviga döden. Han spikas på det kors som jag förtjänar. Tänk om jag då protesterar lite när jag får bära någon annans skuld. Jesus protesterade inte. Se på honom. Var så till sinne som Jesus Kristus var. Det var en känd japan som hette Kagawa. Han blev en gång utsatt för en liten frustrerande händelse. Under ett möte han höll kom det in en drucken man och störde mötet gång på gång. Men han lät inte köra ut honom. När mötet var slut tog han vänligt honom med sig hem. Han la den fulla mannen i sin egen säng. Han gömde brännvinsflaskan och så la han sig själv på golvet. Men fram på natten så vaknade ju mannen. Han var törstig. Var var flaskan någonstans? Han steg upp och började leta. Han hittade den och så satte han sig och började dricka. Då vaknade Kagawa och fick se det. Och så sa han, kära vän, drick inte mer, sa han. Då blev mannen rasande. Överföll honom och slog honom så tre tänder åkte ut. Kan ni förstå att det började koka lite i Kagawa då? Visst förstår vi det. Det var tacken för hans vänlighet. Men så tänkte Kagawa. Vad är de här slagen jag har fått mot de slag som min frälsare fick? Vad är det blod som rinner från min mun mot det blod som rann på korset? Och så blev han så fylld av glädje och tack för att Jesus lidit detta för honom och för alla. Så gick han bort till mannen och la armen om hans hals och sa, nu tycker jag ännu mer om dig. Det här blev medlet till den här mannens omvändelse.
Kagawa vann seger. Den som segrar ska få allt detta, läser vi i församlingsbreven i Uppenbarelseboken. Seger, det förutsätter ju kamp och strid, visst gör det. Vi kan lätt låta bli att segra. Vi kan bara låta vår gamla natur leva. Leva i fred. Göra det som är så naturligt för oss. Är du glad och stolt över att ha en sån frälsare som Jesus? Eller skäms du för honom? På arbetet eller skolan eller vad det nu är. Har det hänt någon gång att du tänkt att jag ska aldrig mer skämmas för Jesus? Nu ska det bli en ändring. Det har jag tänkt. Men så har det kunnat bli samma visa ändå. Vad är det för fel då? Vad gör vi då för fel? Vi läser att det står att döda köttets gärningar med anden. Och en köttets gärning, det är att skämmas för Jesus. Det gör alltid min gamla natur. Men döda den med anden, vad är det? Jo, det är att se hur härlig Jesus är. Det är att se hur han älskar mig. Det är att se hur han lider för mig. Det var en flicka, när hon växte upp och blev lite äldre, så började hon skämmas för sin mamma. Det kan ju, tonåringar kan ju börja skämmas för sina föräldrar, det vet vi. Men det var lite mer med den här flickan. Det var innan hon blev så gammal. För hennes mamma såg annorlunda ut än andra. Och andra människor tittade på hennes mamma när de var ute bland andra folk. Hon hade så fula ärr nämligen. Och mamma märkte ju det här, att hennes flicka, hon började inte vilja vara nära henne när de var ute bland folk, bland andra människor. Men så en dag berättade hon varför hon såg ut som hon gjorde. Huset den bodde i när flickan var liten hade tagit eld. Det brann upp. Men när elden rasade som värst så kunde inte mamma låta bli att rusa in i lågorna. Hitta fram till sin lilla flickas rum och lyckas rädda henne. Men själv blev hon svårt bränd. Efter det så skämdes inte den här flickan för att vara med sin mamma mer. Bland andra människor. Hon visste varför hon såg ut så. När vi skäms för Jesus så har vi glömt vad han gjorde för oss. Det har mest blivit teorier kanske. Det har kommit i bakgrunden. Men så läste vi då i profetian: gläd dig du Sions dotter, ty jag kommer och jag ska bo i dig. Det är vägen till korset vi läser om. Men det ser ju inte ut så. Det börjar i Betania där Lazarus har blivit uppväckt. Där Maria smörjer Jesus med en dyrbar salva. Det är Maria som tar en flaska äkta nardus och så smörjer hon Jesu fötter. Och hon torkar dem med sin tår. Vad tänker hon på? Jag tror inte hon tänker alls. Hon gör en kärleksgärning mot Jesus. Han är värd mer för henne än himmel och jord är. Det var ju Maria som valde ut den goda delen och satt och lyssnade vid Jesu fötter. Hon som inte verkade så engagerad, som inte arbetade så mycket för Jesus som det såg ut. Men det som hon hade gjort, att hon hade suttit vid Jesu fötter, det förde med sig en väldoft som spred sig i hela huset. Tänk, en hyllning, en välgärning mot Jesus kan uppfylla ett helt hus med väldoft. Men den synen och väldoften, den uppskattades ju inte av alla. Om du gör vad du kan för att göra Guds vilja till människors frälsning med de medel och de gåvor du har fått, då ska du inte vänta att få beröm utan kritik. Att Jesus var en märklig man, att man kunde ordna en festmåltid för honom, det var nog i sin ordning. Men därifrån till detta slöseri är ju steget oändligt långt. Det ska inte ske några överdrifter när det gäller Jesus. Den här salvan, den kostade, om vi ska säga det i dagens pengarvärde, ungefär 300 000 kronor. Tänk att göra åt med flera hundratusen på en minut. Slösa bort det. Men det står ju så fint. Huset uppfylldes av väldoft. Så är det med kärleksgärningar. Huset uppfylldes av väldoft. Det sprider sig en väldoft från dem, fast inte alla kan känna den. För någon är det bara meningslöst slöseri.
Det är ingen väldoft för den som beräknar allt i pengar. Han var förståndig. Han talade om vackra ord om de fattiga i världen, om nöden i världen och hur mycket gott man kunde ha gjort för de här pengarna. Där har vi Judas. Men hade inte Judas fått mer av Jesus än Maria hade? Han var ju kallad till en av de 12 apostlarna som en dag ska få sitta på 12 troner tillsammans med Jesus. Men Judas, han värderade också Jesus. Men han värderade honom bara till 30 silverpenningar. Det var inte så lite det heller. Det var ju en slavs värde. Och de flesta värderar inte Jesus än så högt. De ger inte en krona för honom. Han kan både leva och dö vilket han vill. Det rör dem inte. De hjälper till att röja honom ur vägen utan någon betalning. Han kallar till gästabud. Han bjuder in till sitt rike. Men det faller inte de flesta in och komma. Han bjuder in till himmelens salighet, men vem bryr sig om den? Syndernas förlåtelse, Guds frid, evigt liv. Vem frågar efter det, när det finns så mycket i den här världen? Annat vore det om det handlade om högre lön, större spektakulära upplevelser, mer bekvämlighet och mer hålligång. Det här leder fram till frågan, hur stort värde sätter du på Jesus, på din frälsare? Du vill väl inte bli en Judas? Men i hög grad angår saken dig. Låter du mest Jesus sköta sitt och så sköter du ditt. Du har inte fått så mycket av dem. Men å andra sidan har han inte kostat dig någonting. Hur annorlunda med Jesus. Hur han värderar dig. Han värderar dig så högt att han gav sitt liv för dig. Din själ är mer än all världen, all jordens rikedom. Värdet kan inte ens uttryckas i pengar. Hur mycket var han villig att offra för din skull? Inte en årslön, det är ju som ingenting. Han gav allt, sitt liv, för att rädda din arma själ, som du kanske inte ägnar så många tankar. Nå, från Betania går så vägen till Jerusalem, vägen till korset. Men det ser ju så annorlunda ut. Det ser ju ut som en segerparad. Vi återkommer till intåget i Jerusalem var år. Begeistringen, hurraropen, hosianaropen. Folk var vilda av glädje, viftade med palmkvistar, kastade mössorna högt i luften och jublade hosianna, Davids son, Israels konung, kommer. Men kan vi vara riktigt glada? Vi som vet vad som hände knappt en vecka senare. Korsfest, korsfest, ljöd ropen. Hur kan det gå så och varför kan det gå så? Vi vet om gruvligheterna på långfredagen. Och så har vi väl lite svårt att tro på de här hosianna-ropen. Var det hyckleri alltihop? Var det bara uttryck för en stund stämning, missförstådda messias förväntningar? Men vad var det som hände på palmsöndagen? Först ska vi kanske säga något om varför det hände. Profeten hade ju sagt att så skulle Messias komma. Han skulle komma ridande på ett åsneföl. Det visste folket. De förstod Jesu anspråk. Han var Israels kung. Och det var oerhört viktigt för Jesus att alla skriftens ord skulle gå i uppfyllelse. Det skulle inte finnas en mening i skriften som inte uppfylls. För han vill att du ska kunna lita på varenda ord som står i Bibeln. Det står ingenting som inte ska uppfyllas. Och så ser Jesus något gott och rätt i det som sker då. Profetierna uppfylls nämligen. Och det var inte bara missförstånd. Men det var också missförstånd. För vilken messias hyllade folket? Jo, de hyllade den messias som kom som kung och härskare för att upprätta Israels rike enligt profetierna. Men det gjorde han inte. För denna gången kom han som frälsare, som Guds offerlam, som profetierna också talar om. Som kung och härskare ska han komma nästa gång. Men det var det messiasriket folket väntade på. Och det var det som lärjungarna också väntade på. Får vi bli utrikesministrar och finansministrar i ditt rike? Det var det de var upptagna av. De också på vägen till korset.
så kanske vi förstår att när Jesus kommit in i Jerusalem och inte uppfyller deras förväntningar, så vänder sig den här begeistringen i besvikelse. Han var inte den vi trodde. Han intar inte riket. Han driver inte ut romarna. Han sätter sig inte på tronen. Besvikelsen är oerhörd. Det judarna väntat på i årtusenden och nu hoppats på, av det blev det ingenting. Och någon frälsare, det syntes de ju inte att de behövde. Det messianska riket på jorden, det var den stora tanken. Vi ser det också efter uppståndelsen. Lärjungarna, de fattade ju att de hade tagit så fel, men nu kanske. Ska du nu upprätta riket åt Israel, frågade de, när de var samlade. Men han svarade, det är inte er sak att veta tider och stunder som fadern i sin makt har bestämt. Han säger inte att det riket inte ska komma, det ska komma. Men de behöver inte veta exakt när det kommer. När vi har läst dagens text kan vi fråga, vilken Jesus ska vi hylla och ära? Ja, det är så viktigt att ställa frågan, för det är bara Bibelns Jesus vi ska hylla. Många förkunnar en annan Jesus, säger apostel. En som är populärare, en som är lättare att tro på, för han stämmer mer överens med våra tankar och önskningar. Det händer också i vår tid att uppstå en sorts Jesusbegeistring. Jesusintresse. Många kan bli helt lyriska. I min ungdom så yttrade sig bland annat en opera, Jesus Christ Superstar. Många var intresserade och begeistrade i den. Men vad var det för en Jesus som ställdes fram? Jo, han var en som inte var riktigt säker på sin uppgift. Han dör som en människa som är trogen mot sina egna ideal och inte vill alliera sig med samhället. Vad är detta för någonting? Jo, det betyder att han har ingenting, absolut ingenting med Bibelns Jesus att göra. Han är en fantasiskapelse, en avgud. Men vad händer? Det är massor av människor som kommer att få lyssna. Och det finns många kristna ledare som berömmer denna opera, uppmanar folk att gå dit och se och höra. Men vad är det för förtjusning? Jo, det är bara en förtjusning över tidens ideal som man har klistrat på Jesus. Vi har sett det så många gånger sedan dess, inte minst idag. Man kan ha Jesus som en social reformator, politisk reformator. Det stora exemplet för vårt liv i klimat och allt. Visst är han det. Han är en förebild. Men hans huvuduppgift är något helt annat. Jesus Kristus och honom korsfäst, för judarna en stötesten och för grekerna en dårskap. Humanist har gjort Jesus till den stora humanisten. Socialist har gjort Jesus till den stora socialisten. Vi kan fortsätta länge. Idag är han väl den mest toleranta av alla många i många kristna sammanhang. Han tolererar allt som människor vill. Han har ju sån förståelse för hur svårt vi har för saker och ting. Hur var det när människorna ville göra Jesus till kung? En sån kung som de ville ha. Som när han hade gjort brödundret till exempel. Då gick han sin väg. Han ville inte bara vara ditt ideal och din brödkonung. Han vill vara din frälsare och din Gud. Det är många idag som inte släpper Jesus. De har Jesus i ena handen och synden i den andra. De har Jesus i den ena handen och sina ideal i den andra. De har inte släppt Jesus. Det tragiska är att Jesus har släppt dem. Han har gått sin väg. Och dessvärre kommer de flesta inte upptäcka det förrän på domens dag. Det förstår vi när Jesus talar om domen och människornas förvånade reaktion. Problemet är att Bibelns Jesus aldrig har varit populär. Han var aldrig en symbol för tidens moderiktningar. Och hände det att han blev populär på det sättet, då gick han bara sin väg. Vem kan då hylla Jesus på rätt sätt? Vi läser om när Jesus var gäst hos farisén Simon. Simon visade inte mer gästfrihet än han behövde. Men det han behövde. Men han tvättade inte gästens fötter.
Men så kommer det in en synderska, ökänd, och hon lägger sig vid Jesu fötter, tvättar dem med sina tårar och torkar dem med sitt hår. Varför? Jo, Jesus frågar ju Simon. Två personer stod i skuld till en penningutlånare. Den ene var skyldig 500 denarer, den andra 50. När de inte kunde betala efterskänkte han skulden för dem båda. Vem av dem kommer nu att älska honom mest? Simon svarade. Den som fick mest efterskänkt, antar jag. Jesus sa, du har rätt. Sen vände han sig mot kvinnan och sa till Simon, ser du den här kvinnan? När jag kom in i ditt hus gav du mig inget vatten för mina fötter. Men hon har vätt mina fötter med sina tårar och torkat dem med sitt hår. Du gav mig ingen hälsningskyss, men sen hon kom in har hon inte slutat kyssa mina fötter. Du smorde inte mitt huvud med olja, men hon har smort mina fötter med balsam. Därför säger jag dig, hon har fått förlåtelse för sina många synder. Det är därför hon visar så stor kärlek. Men den som har fått lite förlåtelse älskar lite. Den som fått mycket från Jesus, fått sina synders förlåtelse. Men det förutsätter ju kännedom om sina synder, att man ser dem. Därför är ju lagförkunnelsen helt avgörande, att jag ser mina personliga synder. Jag lyssnade lite idag på den här söndagsintervjun. Jag vet inte om någon mer gjorde det. Wiklin intervjuade ju ärkebiskopen. Och så frågade han honom, när jag syndade du sist? Vad var din sista synd? Ja, vad tror ni han svarar på det? Jo, han talar ju om den allmänna synd som vi som mänsklighet har. Vi lever ju i en värld och en kultur där vi liksom bryter mot Guds bud. Och så vidare. Det är ju orättfärdiga strukturer i vårt samhälle. Vi kapar ju åt oss och så vidare. Ja, så blir det inga personliga synder. Det är ju ganska smidigt. Även om det kan vara rätt i och för sig. Det är avgörande att vi ser vår egen synd. Det rätta hosannaropet, det kommer då från förtappade syndare som vänt sig till Jesus med bön om nåd, får vi säga. Kvinnan hade inte bara fått nåd, hon ville göra något. Hon tvättade Jesu fötter och Maria smorde dem med en dyrbar salva. Och så ljuder det en stilla lovsång upp till Guds tron idag. Också från troende människor som tjänar Jesus. Den som går och tröstar den sörjande gläder sig med den glade. Tar hand om familj och maka och barn. De som bär baktalelse och lögn för Jesus skull. Av Jesu lärjungar den dagen var det ju två som fick en uppgift. De skulle hämta en åsnefåle som stod bunden på ett ställe. De skulle bara gå dit, knyta upp repet och så skulle de gå sin väg med den. Det var väl inget större önskeuppdrag. Vad skulle nu en åsnefåle vara bra till? Och dessutom kan man ju inte bara komma och ta ett djur så där utan vidare utan att det blir protester. Har ni tänkt stjäla den i era skurkar? Men de skulle bara säga att mästaren behöver den. Det såg väl inte ut som någon glimrande stor uppgift. Men Jesus vill att vi ska ära honom genom att lyda hans ord. Så tar han själv ansvaret. De fick vara med och göra att profetierna skulle uppfyllas. Den som lyder honom ära honom. Lydnad i handling, inte bara i ord och stämningsutbrott. Fromhetens måttstock är alltså inte stämningsutbrott som på palmsöndagen i Jerusalem. Men det är att ta vara på Guds ord, på hans bud. Det var ju det man avvek redan på Jesu tid. Man hade mänskliga bud, man satte över Guds bud. Då var man mest from. Inte när man följde Guds bud, men människors bud. Fromma människors bud, märk väl. Det var ju väldigt populärt på den tiden. Då kunde man gå i kloster. Det har blivit populärare också i lutherska sammanhang. Det är frommare att gå i kloster kanske än att ta hand om sina gamla föräldrar. Det kan ju verka frommare för en tonåring att gå ut och evangelisera än att hjälpa mamma med en storrengöring som behövs där hemma. Det händer allt mer att de som bekänner sig som kristna går emot Guds bud. Vi ser det när det gäller att tillåta abort, samboskap, likkönade äktenskap och vi kunde fortsätta länge. En kvinna ska ju fritt få välja om hon vill föda eller inte. Och Sveriges biskopar har ju så förnuligt kommit på att ett foster inte är ett liv ännu.
Det är bara ett liv i vardande och så kan vi ta bort det och bestämma över det. Och allt sker i kärlekens tecken. Människor ska få som de vill. Det är frihet och det är kärlek. När den som gör synd är syndens slav, så säger ju Guds ord. Det är inte till ära för Jesu namn när människor som kallar sig kristna visar olydnad mot hans bud. Det är inget nytt för aposteln säger. För deras skull blir Guds namn hånat bland hedningarna. Men så ser vi då dagens evangelium att det fanns ändå något gott i hyllningarna. Men vi ser också att det fanns mycket missförstånd. Men så vet vi det viktigaste. Det var vägen till korset. Den som profeterna har sagt. Profeten Zakaria profeterade ju, se din konung kommer till dig. Och det är det stora. Han kommer till dig. Jag skulle aldrig ha kommit till honom om han inte hade kommit till mig. Jag skulle aldrig haft vett att be honom komma ens. Men Zakaria såg inte bara fram till Jesu intåg i Jerusalem på en åsna. Han såg längre fram. Han ser också att Jesus ska komma i härlighet. Han ska komma som segraren, då alla knä ska böja sig inför honom och bekänna att han är Herre, Gud Fadern till ära. Vi väntar som judarna den dagen. De väntade. Men nu väntar vi på honom som ska göra slut på all ondska, all terror, allt våld, all krig, all blodsutgjutelse, all död. Vi väntar efter hans löfte, nya himlar och ny jord där rättfärdighet bor. Se, din konung kommer till dig. Så är det Guds folks uppgift att förkunna evangeliet för alla folk, till omvändelse och frälsning. Se, din konung kommer till dig. Att alla ska få höra om Jesus mitt i en otroende värld. Som frälsaren från Golgata. Som konung som kommer med sitt rike för att ta de sina till sig. Amen. Vi ber. Ja, så tackar vi Herre att du kom till oss. Du kom på palmsöndagen i Jerusalem. Du gick korsets väg. Men du ska också komma som segerherre på himmelens skya och ta dina barn till dig. Så ber vi Herre att vi ska mer kunna likna dig, var så till sinnes som du var. Så vill vi be för den här påsken som närmar sig Herre. Vi vill be att det skulle få bli en levande verklighet för fler människor. Det du gjorde när du led och gav ditt liv för oss, men uppstod till vår rättfärdiggörelse, att det skulle få bli till liv i människor också idag. Amen. Och vi sjunger sång nummer 80, 80.